Stanna, du har ett träd där. Och sen så... Lägg in den bak så. Vad gör vi nu då? Jag vet inte vad det händer. Utan stängklapp. Släng den. Nej, vi kan inte slänga den. Stäng den bak. Perfekt! Men nej, vad fan. Där är ju några som har kört ju. Som ni backar, ja. Oj, nu är det rasen. Jag tror... Ta det lugnt, bara så guida igenom. Och kolla höger bakhjul. Han behöver mer fart, tror jag.